är det kväll. Oj, jag glömde att lägga mjölk och kakor. Så jultomten kom. Mamma, vi har glömt att lägga i kakor. Oj, då kommer jag bakade nyss. Nu kommer jag. Där lägger vi dem. Hej då, godnatt. Nu du mamma. En julklapp. Och en liten docka. Mamma, titta vad jag fick av jultomten. Jag kommer. En fin docka. Här, jag bakar fler kakor. Varsågod. Vad de goda kaffentin. Hej då. Här, nu vill jag gå ut. Vad heter det? Jag ska hoppa på en ren. Dopp. Galopp, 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 galopp. Galopp. Wihoo! Vad gör du med min ren? Jag blir förbannad. Mamma, help! Men jag trodde att jultomten var snäll. Du sa, oj. Kan jag få smaka en kaka? Visst. Så det är gott. Får jag en till? Nu ska jag gå och sova. Jo, mamma, det är faktiskt kväll. Hej då, jultomten. Ja. Godnatt. Godnatt, mamma. Snipp, snapp, slut. Okej. Snipp, snapp, slut. Och var sagan slut. Av Eliona och Diana.